Smart Security gör det möjligt att koppla upp flera av våra GSM-enheter så att du kan nå dem från din mobiltelefon eller dator. Kan du Smart Security? Om inte, häng med så berättar jag mer här. Smart Security, det är en app och en webbtjänst som fungerar ihop med eSIM 364 och då bland annat vårt fjärrstyrningspaket och våra olika larmpaket som bygger på eSIM 364. Det är en tjänst kompatibel med smartphones och webbläsare och jag ska nu gå igenom hur du konfigurerar din enhet och den här tjänsten för att få igång kommunikation via en app, via webbläsaren till eSIM 364 som då ingår i värmestyrningspaketet och i olika larmer. Smart Security är riktigt behändigt. Du har möjlighet att ha koll på hemma när du är borta. Du kan se direkt on the fly vad som händer och när det händer. Du kan styra utgångar, ha koll på temperaturen inomhus och en rad andra saker. Det är ganska enkelt att göra den här installationsprocessen, men tänk noga igenom alla stegen. Det vill säga att du behöver ha en enhet med ett SIM-kort, du behöver ha en USB-kabel, en dator och du måste då ha en PC med Edless konfigurationsprogram installerat. Och du måste också ha en internetanslutning och en webbläsare. Smart Security bygger på två steg. Det ena är att du måste ha ett konto hos Edless för deras tjänst och du måste lägga in en kod i produkten. Och den här går inte att lägga in via SMS utan du måste göra det via konfigurationsprogrammet som jag nämnde alldeles nyss. Om vi tittar först och främst på Smart Security så har du en länk i botten av skärmen här där du kan besöka Edless hemsida. Du måste skapa ett konto. Det gör du genom att börja med din mailadress och då ska jag ange ett lösenord. Här får du då godkänna villkoren. Och den här tjänsten kostar en månatlig avgift som är för närvarande 1 euro per konto. Det vill säga du kan ha flera devices på det här kontot. 1 euro per konto. Så det är ungefär 10 kronor. Så. Nu har du då fått ut ett bekräftelsemail till din mailadress du precis angav. Så att nu ska jag bara ta och kolla mailen här och godkänna det. Då väljer vi logga in och här har vi då you have no valid devices available. Jag har inga giltiga devices och då går jag in på något som heter add device. Jag lägger till en enhet. Jag kallar den här för sommarstugan. Så och här ska jag då skriva in smart security ID och det här har ju inte jag ännu. Så att då måste jag helt enkelt ta och lägga in det i min enhet. Så du måste helt enkelt ta en liten paus från detta program och starta konfigurationsprogrammet. Och för att kunna ansluta så behöver vi en stycke USB-kabel. Och vi behöver en enhet att koppla in det här i. Den här enheten jag har anslutit nu det är alltså en eSIM 364. Jag väljer Connect. Den läser inställningarna här. Jag lägger in mig själv som användare nummer 1. Och vi väljer under system att ange Smart Security Enabled. Och då får jag en kod som jag enkelt bara kan kopiera. En liten detalj bara innan vi beger oss till Smart Security igen. Och det är att du måste också skriva in det så kallade APN:et för din operatör. På Telia är det till exempel online.telia.se. Och därefter väljer jag då Write Settings. Jag väljer sedan att backa tillbaka till Smart Security. Väljer här att klistra in Smart Security ID. Sen som nästa steg så ska jag lägga in mitt telefonnummer till enheten. Och sen väljer jag Add Device, lägger till en enhet. Här får jag nu upp min enhet och här står det då att den är offline. Det kommer den att vara ett tag för att det tar ett tag för den här att initiera kontakt med servern så att man kan nå den ifrån servern och ifrån sin smartphone. Under tiden så tänkte jag gå igenom installationen utav Smart Security-appen i telefonen och se hur det användargränssnittet ser ut. Och appen ser ut på det här sättet. Du anger ditt användarnamn och lösenord som du angav när du registrerade dig.
Väljer login. Och här får jag upp min enhet som heter Sommarstugan. Och om jag klickar på den, då kan jag se här en del saker redan. Och jag kan bland annat se att jag har ett bra batteri anslutet. Jag har en okej fältstyrka helt klart på antennen, för den säger good. Och jag har också en temperaturgivare ansluten och den är 22,8 grader. Vill jag här så kan jag till exempel trycka på utgång nummer 2 som är control. Jag har inte döpt de här ännu. Döper du dem till någonting annat så kommer du se det i appen. Och väljer apply. Då innebär det att den kommer att starta utgång nummer 2. Du kanske vill slå på värmen eller belysning eller vad du nu har för något. Då kan du även använda appen för att slå på larmet när du går hemifrån till exempel. Väljer du att lägga till fler enheter så dyker de upp i samma konto. Och du kan ha sommarstugan, garaget, du kan ha villan till exempel. Och kanske en på jobbet och en i innebandylokalen. Och alla kan du se direkt i en och samma app. Och du kan då även se dem direkt i datorn. En liten stund efter att du har lagt till din enhet så kommer du skifta från offline till online. Och när den är online då kan du helt enkelt gå in och styra och övervaka den då via webben. Och om vi trycker på play-knappen här så får vi upp ett användargränssnitt. Och här kan vi se samma information som vi har i mobilappen men i ett litet annat format. Vi kan till exempel slå av och på larmet. Vi kan styra en utgång och i det här fallet har jag en utgång hög och jag väljer då att slå av den, klicka på utgången och apply. Du kan se att enheten är online. Du kan se batteri och fältstyrka och du kan se aktuell temperatur också. Har du flera devices så lägger de sig i den här listan och du kan styra allihopa då ifrån webben eller ifrån en app. Ta dig igenom de här stegen som jag har gjort så kommer du strax att få igång Smart Security och njuta utav fördelen av att kunna nå enheter när du inte är i närheten och utan att använda SMS. Har du några frågor så kontakta oss på support@induo.com. Tack för att du lyssnade.